Nu är det så att frukostbrickan alldeles strax försvinner ur etern för en hel del av våra lyssnare. För att inte återkomma förrän efter klockan 8. Nu blir det nämligen över vissa stationer lokalradio. Radio Jönköping, Nyhetsstudion. God morgon, ut i den lite småkyliga novemberluften ger sig Radio Jönköping. Och i våra läsnyheter kan du höra bland annat om det här. Jag vill inte bli efterträdd av en pajas. Det skrev förre kyrkoheden i brev till Vetlanda-pastorerna inför kyrkohedevalet. Nu hotas han av polisanmälan och sin efterträdare. Ny golfbana planeras vid Isaberg, granne med naturreservat. Nu undersöker länsstyrelsen om det finns ett miljöhot där. Och efter en kall morgon kan vi vänta oss mulet och lite regn. Men först ska vi få riksnyheter ifrån TT. God morgon, här är TT.